Det här är något de äkta vet. Hur människor beter sig. De kan inte ens prata med dig. Det är sjukt. Den här yngre generationen är något helt annat. Du vill snacka med någon, men de är inte här. Det är illa. Den här generationen är kaos. Och majoriteten av kvinnorna 18-24, det är väldigt illa. De flesta av de här kvinnorna, det finns alltid någon som är normal utav de här, men de flesta av dem gör män värre som är i samma ålder. De här kvinnorna gör män värre. De är så galna och de beter sig galet mot män att männen börjar bete sig konstigt. Så det är en sjuk värld, och det här är nästa generation som vi ser växa upp. De äkta är äkta. De är falska. Du har gjort något med ditt liv. Du äter riktig mat. Du tar hand om dig själv. Du är seriös. Du har värderingar. Du kan artikulera dig själv. Du kan prata. Du kan ha en konversation. Du kan prata med någon, en och en. På ett riktigt sätt. Och inga spel spelas. Du är direkt. Wow! Du är dig själv. Idag. Finns det inte. Du ser hur människor beter sig, hur de pratar, vad de gör. Det är ett skämt. När jag var i den åldern, när jag var ung, då lekte vi. Vi pratade, vi hade kul. Man var inte fullt utvecklad, men man betedde sig inte som de gör idag. Vi kan inte ta det lugnt på den yngre generationen. Tog de det lugnt på oss? Nej, vi fick stryk, vi fick kämpa, vi fick kriga, vi fick slita. Och de innan det, nu, folk som är äldre, upp till min ålder, det är inte bra. Folk är inte ödmjuka längre. Du kan inte konversera, ha en vanlig normal. Det sociala är illa. Den mänskliga kommunikationen, det är illa i dagens läge. Dagens generation. Jag förstår. Det är för hur de växte upp. De växte upp i en värld som inte vi växte upp i. De hade de här sociala medier, Snapchat, TikTok. Det var så de fick den mänskliga kontakten. När jag gick i skolan, då skrev vi lite på datan. Vi hade MSN. Men vi lekte, vi var ute, vi gjorde grejer. Men det var inte så. Nu, alla är manipulativa över telefonen. De spelar så bra och duktiga, men de är manipulativa. Det är en falsk självbild. Du kan hitta någon bra i varje ålder. Det är upp till dig. Att du ser dina, det du gör. Och vem du är. Det finns bra, men majoriteten är konstiga. Du måste veta vad du gör. Vissa yngre män fastnar i de här situationerna med de här tjejerna. Ser du inte vad som händer? Alla gömmer sig bakom en telefon.
Det är illa idag. Det är illa. Det var inte så när vi var unga. Vi umgicks, vi pratade, vi lekte, vi gjorde grejer. Nu alla är på telefonerna. Uppväxt i det här. En digital generation. Robotar. Inga känslor, inte äkta. De här yngre kvinnorna, de gillar att sitta bakom sin telefon och manipulera och hänga med giftiga vänner, dricka alkohol, vara i giftiga situationer med giftiga killar, och sen skyller de på hur giftiga killarna är när de själva är mer giftiga än killarna, och de dras till såna killar och de är med såna. Och sen blir de fulare och fulare. Tjockare. Inte på ett bra sätt. De ser hjärndöda ut. För mycket alkohol och allt annat de gör. Och det är de nya kvinnorna som växer upp. Som kommer hit till världen. Och det är för jävligt. Det enda du kan göra, brorsan, är att ha tålamod, jobba extremt hårt på dig själv som man och kvinna. Ha tålamod i det du gör. Hitta din egen stam, din egna familj. Du måste vara tålamodig och jobba på dig själv. Veta när du ska göra det med folk. Och när du ska ta rätt steg. Många unga killar kämpar med det. De kämpar med sig själva. Och de blir galnare och galnare och hjärntvättade. Och tar dåliga beslut. Deras hjärnor börja utvecklas i den här situationen. De pratar med kvinnor. Det är ett giftigt förhållande. Du måste ta dig ut från det här giftet i samhället och bli en riktig bra människa. Så de äkta vet, de falska de vet inte. Hur blir jag äkta? Hur du blir äkta? Ät riktig mat. Välj rätt individer i ditt liv så att du blir hjärntvättad av dem. Var med bra människor. Och umgås med människor som utvecklar dig. Som gör dig bättre. Träna. Ta dig själv seriöst. Var strikt med allt du gör. Med din hälsa. Med din spiritualitet. Emotionellt. Var strikt med det. Det är ditt liv. Ju mer du gör äkta saker. Ju äktare blir du. Det är så du blir äkta. Genom att göra äkta saker. Inte göra giftiga, falska grejer, falska vänner, konstiga situationer med kvinnor. Och du är inne i det. Du kan snacka med en tjej om det går bra. Men så fort något blir giftigt, då vet du att hon inte är den rätta. Då ska du backa. När det börjar kännas konstigt, då ska du inte ha med det att göra. Så många män idag är desperata och vill vara med en kvinna som inte ens är värt det. Och de blir efterblivna. För det är det enda du får av henne. Jag snackar om den yngre generationen, inte äldre kvinnor. Alltså de yngre kvinnorna, de har inte
Det finns bra och det finns dåliga, men det är svårt att hitta. Det som är bra, det som är äkta, håller du. Det som är falskt, tar du bort och fortsätter att vara äkta. Men det finns normala, men majoriteten är en jävla zombie-akupalips. Där det är massa robotar överallt. Det är sjukt. Ser du ut människor och den här världen, och det är inte många du kan snacka med djupt. Till och med vissa äldre ser inte vart de är. Vilka de är. Men ju mer äkta du gör, ju mer kan du se igenom dem. Kan du se igenom allt. Du ser allt. Gud visar dig. För du blir bättre och bättre och bättre. Och du växer. Du växer som en blomma från roten. Och du blommar ut. Du ser igenom det som är falskt. Och hur falska de är. Om du går till vissa ställen, du kan inte vara där. Du ser det. Du vill inte vara involverad i skitsnack. Du vill inte vara vän med dem. Du vill inte snacka med dem. Du vill inte involvera dig med dessa tjejer. För du märker att det är spel. Du måste kunna hantera människor som också är falska. Du kommer ha med dem att göra. Kanske din läkare är giftig. Du måste kunna hantera dem. Och konversera med dem. Och prata med dem. Du kan inte låta dem göra vad som helst. Du måste kunna prata med alla. Livet är inte perfekt. Och alla är inte perfekta. Du måste lära dig hur du ska vara med de som är falska och de som är äkta och de som är dina. Världen har snett totalt. Man måste reflektera. Vissa var bättre när de var yngre. Än de är nu. För de visste vem de var då. Mer än vad de vet nu. De gick igenom jobbiga grejer. Som tog dem bort från sig själva. Och det gör dig till en giftig person. Och du börjar vara någon du inte är. Om du är runt giftiga människor, då blir du själv giftig. Om du har en giftig fru, då kommer inte du heller må bra. Fastna med någon i en lägenhet som inte kan bete sig. Det får dig att inte kunna vara dig själv. Så om du är runt omkring det här, så kommer inte du kunna vara dig själv. Om de är manipulerande, kontrollerande, konstiga. Du kommer känna det. Det kommer få dig att må dåligt. Så du måste gå iväg från dessa människor. De kommer fucka upp dig. De vill fucka upp dig. Du kan inte prata med dem, du kan inte umgås med dem, du kan inte ha dem i ditt liv. Det hjälper inget, det plussar inte. Det bara får ner dig. Du kan inte hjälpa folk som är där nere. Och folk måste lära sig den hårdaste vägen. Man måste gå igenom för att lära sig. Om inte du kan
rida själv och hålla dig fokuserad, då är du svag. Gör dig själv. Hellre det än att tvinga vänskap med folk som inte mår bra, som dricker, knarkar, som inte lever ett liv. Gå din egna väg och håll dig borta från den skit. För det är skit. Du vill inte vara runt omkring dem. För då kommer du också bli förstörd. Träna. Satsa på ditt liv. Gör något bra. Även om du bor i ett hem. Vän, familj. Det kan vara brorsa, kusin. Om de är giftiga kan inte du vara dig själv. Du fastnar i ett hushåll med människor som inte kan vara sig själva. Det gör att du fastnar där. I deras jävla skit. Du kommer känna att det är fel. Du kan inte sugas in i giftet. Det försöker få dig att inte vara en äkta person. Jag vet vad som är rätt. Men vi har hamnat i fel situation med fel människor där vi inte ska vara. Så du måste ta bort allt negativt från ditt liv. Alla som är negativa, och satsa på dig själv och vara positiv. De flesta bara gör situationen värre. Du måste göra situationen bättre. Det förstör dig. Man förstör sig själv ibland, man gör fel. Men sen andra kan förstöra dig. Det förstör dig som en man, förstör dig som en kvinna, förstör dig som en individ. Och vi som är äkta, vi kommer omkring falska människor och de säger att vi är falska. Om du vill göra livet bra, då måste du bort från all skit som gör dig till någon du inte är. Om du känner att det här gör inte mig bättre, det här gör inte mig till den jag vill bli. Jag är ren, jag är bra, jag är skarp, jag kan prata, jag kan göra min egen grej. Ju mer äkta, ju mer skarp blir du, ju mer kan du se igenom allting, ju mer förstår du. Så utmana dig själv. Håll dig själv inne i spelet. Distansera dig från allt som är konstigt. Gå på din väg. Håll dig borta från skiten. Fokusera på dig själv. Gud välsigna dig.